Ja, kära vänner. Nu är det fredag. Trevlig helg, den djupa staten. Det vankas överraskningar i massor. Inte minst för den svenska befolkningen. Vi befinner oss i det största folkbildningsprojektet på planetens, eller under planetens historia egentligen. Är inte det lite speciellt? Det måste ju innebära någonting i det här på något vis, är det inte så? Jag tror det. Ja. Kan det innebära att befolkningen måste släppa sina känslogrunder och värderingar? Kan det göra, kan det göra. Ja. Kanske de måste se saker ur ett lite annorlunda perspektiv. De måste ha en optik, en klarhet i bilden som gör att de kan urskilja hur tingens ordning förhåller sig till varandra. Kan det vara en tanke bakom det här? Kan det finnas en planering? Kan det vara så att allt är planerat? Ja, vem vet? Efter det här myset, då vet väldigt många garanterat väldigt mycket mer. Så, vi skriver den 4 mars 2022. Och då är det dags för slutet på veckan. Ett fredagsmys. Ja, det är fantastiskt. Det är så fantastiskt. Och vi börjar som vanligt med det största och tack till allt, för allt ni gör. Tack för går på Swish och Patreon och tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Det är jättebra det här med att ni söker själva och det finns i princip alltså allt viktigt ni behöver veta i det här. Och sen är det bara att följa länkarna vidare längre bort om man är intresserad av att komma ända ner till stenåldern alltså. Ja. Och ett stort tack för att ni hänger på Telegramtjänsten naturligtvis. En spontan applåd för att ni orkar. Bra jobbat. Ni ser att nu, ja, vad ska man säga? Det blir som det blir, helt enkelt. Och vi befinner oss där vi befinner oss och omvärlden där den befinner sig. Och det här spelet är fantastiskt. Nu kristalliserar det sig ut sig då vilka som egentligen gör det här med vilket syfte också. Det kommer fram. Det blir tydligt. Man ser vilka som inte har pratat om de här sakerna som allting helt plötsligt kommer att handla om. Det är konstigt. Märklig historia det där. Mm. Det verkar ha en väldigt lång planeringshorisont bakom allt det här som sker nu. Faktiskt. Och metoderna går ju igen hela tiden. Det är fantastiska exempel idag, det måste vi ju säga. Och de här sanktionerna till exempel mot Ryssland. Ja, de fick ju till konsekvens att då kunde ju Ryssland göra samma sak, omvänt. Det var ju bara för alla som hade investerat grejer i Ryssland då och började fundera på hur ska det här sluta. Och det blev ju trevliga effekter på det där kan man säga, men det kommer vi tillbaka till. Ja, och en del analyser i det här, de är ju utifrån, eller ur det perspektivet, då blir ju de lite sådär, ja, inte bara halvbeige, de blir helt hjärndöda. Och sen det här med det moderna krigets roll i det här, det verkar otroligt svårt. Alltså det här med att man dessutom då i förhållande till förekomsten av den djupa staten som begrepp och företeelse och funktion måste agera på ett annat sätt när det finns globalt. Det är dags att förstå det. De här globala företagen är vad de är. De här globala företagens maktcentrum är koncentrerade till Arsenalsgatan 8C i Sverige. Det är nämligen så att därifrån styrs 184 länders centrala nervsystem i form av telekominfrastrukturen. Därifrån styrs blodomloppet på ett 150-tal länder genom kraftförsörjningen. Och de där två i symbios, det är minsann ingen liten hållhake på länder. Konstigt att inget land någonsin har kommit på att de inte borde ha kanske just på det viset. Kanske det är så att den djupa staten i USA eller att den verkställande handen, Vita huset där,
Att den egentligen är beroende av de här telekominfrastrukturella funktionerna och den här kraftförsörjningen. Varför har man gett bort det i USA för? Är inte det konstigt? Kan det vara planerat? Kan det vara det? Ja, jo, det är rätt. Alltså, det kan det. Ja, visst, så är det ju. Och ja, det är inte värt. Och många av de här som Axios till exempel, det är ju någonting för riktiga nybörjare alltså. Som möjligen kan få till sig någonting av det här. Men de flesta nu i de här sammanhangen hos oss här, de förstår ju faktiskt att ja, det är ju liksom ingen tillfällighet. Att det är samma jävla gatuadress hela tiden som återkommer i alla möjliga sammanhang. Från läkemedel till krigsmateriel till banker till avlyssning och spioner och jag vet inte vad liksom. Och dessutom har de hållit på hur länge som helst. Är det inte fantastiskt? Och det kopplar tillbaka ända till, ja, jag höll på att säga innan Restjugoslavien kan man ju lugnt säga, men ja, det är ända tillbaka till andra världskriget. Och redan där fanns den här historien med hur serber behandlades, hur kroater behandlades, hur delar av de här befolkningarna samarbetade med det här Hitlerprojektet, sejdukar och varelser, eller vad vi ska kalla dem för, de här individerna där. Ja, det går långt tillbaka det här. Och allt det här måste redas ut nu. Nu måste grunden göras klar. Så är det bara. Och det är, ja, lite annorlunda skulle man väl kunna säga att det här är inför öppen dag. Det här har naturligtvis funnits hela tiden, men det har aldrig någonsin exponerat sina omfattningen. Aldrig någonsin. Och det har att göra med internet. Så rimligtvis kan man ju då misstänka då att man gjorde, när man gjorde den här strategiska planeringen, så tog man vissa hänsyn till det här, den förutsättning som internet utgör för att åstadkomma det här paradigmskiftet. Det kan ha varit så också. Det kan ju ha varit så. Och jag får lite meddelanden och så om det här. Jag är liksom lite, att vi gör lite bilder och det här med alternativrörelsen. Och så är det några som känner sig träffade i det där. Och det kanske inte just det handlar om, det här med att peka ut dem som några bovar och banditer. För det behöver de inte vara. Liksom. Det kan mycket väl vara goda och snälla människor som faktiskt inte har fått ihop det riktigt i analysen. Och det är ju, behöver ju inte vara liksom illa ment på det viset. Det behöver inte, men det är ingenting heller som undandrar möjligheter om att det faktiskt finns sådana element i den här alternativrörelsen. Det är också så. Det får man inte heller blunda för. Bara för man inte vill att någon ska vara dum och stygg och sådana grejer. Ja, Anna-Lena Laurén är ju en gammal kändis vi kan börja med. Hon är mångårig då, Rysslands korrespondent, och det är ju ingen av mina stora favoriter, kan jag uttrycka mig lite hovsamt som i det här. Och hon har varit då för Hufvudstabladet och Dagens Nyheter och så vidare. Hon har skrivit i Svenskan också för övrigt. Och hon har utsetts till årets journalist i Finland och fått guldpennan i Sverige. I mediepodden Lägg ut säger hon att Putin har skjutit sig själv i foten på ett häpnadsväckande sätt. Och ja, det där är lite märkligt just nu. Det får man ju säga. Och vad sa Donald Trump då? Han sa så här att ja, de här medierna alltså, de där är döda. Om 6 år är de döda. Vi är inne på 6:e året nu. De dör då. Ja, vad sa han den där andra liran då? Han Brexit-gubben där som åstadkom den sämsta arbetsdagen i Jakob Wallenbergs liv. Vad sa han för någonting? Sverige har det mest kontrollerade mediala klimatet i västvärlden, sa han. Vad menar han med det? Kanske han menar vad han sa. Ja, jag vet inte, det kan vara så. Det kan vara så i alla fall. Vi ska inte kanske utesluta det helt och fullt. Ännu i alla fall. Och ja, Expressen är ju en fin publikation och är strategisk partner med en annan mycket framgångsrik sån här mainstream mediekanal, alltså nämligen CNN alltså. Och eftersom det förhåller sig som det gör i de här sammanhangen, och det är Bonnier-koncernen och de kopplingarna till Arsenalsgatan 8C går ju inte direkt av för hacker, det gör de ju inte. Så man kan säga att de här människorna nu, de gör bort sig big time.
De gör bort sig big time. Vad det här handlar om i stort naturligtvis i Ukraina. Och Ukraina är bara en del av det här. Och vi kommer tillbaka till det liksom en, ja vad ska man säga, en liten, ja, helheterfall det heter nästan, eller på sig. Men det handlar lite ISIS och det handlar om lite Ukraina och det handlar om lite Taiwan faktiskt. Sådär. Och vi kommer tillbaka till det, för det här blir jättetydligt idag. Och när Anna-Lena Laurén säger då att Putin har skjutit sig själv i foten på ett häpnadsväckande sätt. Ja. Då naturligtvis måste hon också kunna förstå att hon kanske inte förstår. Och kanske som Anders Lindberg häromdagen. Ja. När han fattar att han har blivit lurad av det här med Russiagate. Som sagt, som vi sa förra myset, på förra myset där, att ja, de kan nog ha misstänkt att, i alla fall jag fattade det där, att de samarbetar. Det syns lite på bilden när de står där med förstoringsglasen gemensamt och lyser på Globen. Kanske, jag kanske kunde ha slagits av tanken att de, för att hantera en global angelägenhet som verkar inom ramen för respektive land, och så kanske de möjligen måste samarbeta. Så att säga, för att få effekt i kraftsamlingen kommer aldrig att fungera att göra det varje enskilt land för sig. Det kan ha varit så att de har fattat det. Och, om inte de fattar det, så kanske de här kvantatorerna kunde fatta det. Mm. Ja, helt givet alltså. Helt glasklart. Ja, det är ju rätt så många saker som börjar peka rätt så entydigt åt samma håll också. Och det kan man ju säga är lite fantastiskt och sådär. Och många tycker det är hemskt med de här bombningarna och så vidare. Och som sagt, vad handlar det där om egentligen? Ja, det handlar ju naturligtvis om att den djupa staten är otroligt utbredd i Ukraina efter Majdan-stollerierna 2014 där. Mm. Och vi hade våra svenska fina särskilda sänderbud som vi har pratat om det här. Och jag vet inte heller. Är det inget viktigt där, tror jag. Men vad gjorde de mer då? Var man inte bara där för att få liksom extra lön? Även om man kan tro det i vissa fall när det gäller amerikaner då. Det vart ju naturligtvis en hel massa prylar här. Det vart massor med sådana här labb för biologisk krigföring och kemisk krigföring lär ha blivit ett antal också. Ja. Men de där kan man ju inte ha stående där och låta dem hållas med de här typerna av substanser, för det kommer ju ta en ände med förskräckelse. Och bomba de här. Ja, det gör man nog inte sådär bara. Inte med mindre än att man har tömt dem först i alla fall. Och det måste man ha gjort innan. Och då måste man ha haft folk på marken. Så är det också. Det är inte tal om annat. Det är inte tal om annat. Och det här förarbetet för att göra den där markoperationen, det är enormt. Och det är en klinisk precision. Och när man säger då att man från svenska mediers sida att det är låg precision på vapnen och sådär, ja, som vanligt. Eller hur? Vi minns när kalibermissilerna med sina, vad var det? Ja, 30 mils räckvidd eller så redovisat, sköt på 150 mil, och det var uppenbarligen inte D-max från, alltså avståndsmaximum, alltså. Nej, det var ju rena uppvisningen. Ja, de är nog väldigt dåliga, vi har ju mycket bättre, vi har ju både Bamse och Lille Skutt och Skalman och Hultqvist, det är ju så. Ja, det var bara Iskander-missiler också drog man till med. Nej, men dutte då. Ja. Det är liksom, det är vad det är nu. Det är för ynkligt och de är garanterat medvetna om att de hänger sig själva nu ordentligt. Från mediernas sida och den militär som faktiskt ställer upp på de här jävla dumheterna. Det blir som med advokaterna. Det blir som med medierna. Det blir som politikerna och det blir som med bankdirektörerna. Precis som jag har sagt hela tiden, ända från början. En del människor kommer att ha svårt att få gehör hos andra
efter det här. Det är helt jävla säkert. Den ryska invasionen har nått till kärnkraftverket Zaporizhia och det är Europas största, och där börjar det brinna då helt när ryssarna kommer dit, säger man då i medierna. Och ja, det var väl konstigt alltså, det brinner under striderna så där, och ja, tänk vad konstigt alltså. Vem är det som fyrar på det här egentligen och försöker stöka till det? Är det ryssarna där? De är där för att stöka till det, de vill liksom stöka till det. Mm. Men varför kör de inte man förbekämpning och gör parkeringsplats av hela skiten? Jag menar, det gick ju NATO hem med i Jugoslavien. Det var ju inga problem. Det var inte så mycket uppkäftigt folk kvar på gatan sen. Fälla bombmatter klarar de av garanterat. Helt jävla säkert. Mm, det är konstigt det där. Verkligen alltså. Ja. Då undrar man ju lite grann så här att om man ska svälta ut städer och sådär och ja, då gör man det genom att kontrollera el och kapa elen och såna här grejer, säger då en bländande stjärna på Ilmari Kellikö, lektor i krigsvetenskap i Försvarshögskolan. Den där instansen är naturligtvis mycket speciell alltså. Det får man ju ha klart för sig. Jag menar, för att få människor lojala till de här typen av tankar. Ja, eller vad ska vi kalla för uniformt tänkande kanske vi ska säga. Då krävs det ju viss bristande förståelse i vårt fall för den monetärmekaniska grunden för hela ekonomin alltså. Mm. Det är den nivån det här ligger på alltså. Det är ett gäng jävla bebisar. De kan ingenting om skuldmättnad. De kan ingenting om ackumulerad räntekostnad. Och de tror dessutom att det spelar nog ingen roll. De sitter ju på sina muppiga 5% i det här. Mm. Inte det lite tjusigt? Vilka jävla töntar helt enkelt. Ja, nu får de vad de förtjänar och det kan man ju inte säga någonting. Jaha, stor strategisk betydelse har det här med el i alla fall, säger lektor Ilmari. Kontrollerar man elenergianläggningen så kan man svälta städer och men i västra ABB Ericsson kontrollerar ju sånt i minst 150 länder inklusive Ukraina, Iran, Irak, Myanmar etc. etc. Telekominfrastrukturer kontrollerar de också så vitt vi känner till. Alltså, hur blir det då egentligen enligt den här stjärnan? Kontrollerar de ändå liksom, och då är det bra för dem. Och Ericsson sponsrar IS och riskerar att bli utslängda i USA på grund av det där. Och dessutom har de inte redovisat allting. Nej. Tänk så det kan bli. Mm. Det är ju konstigt. Det är ju konstigt. Och dessutom tycker Ryssland att de kan helt enkelt bara sno Ericsson nu. Efter de här sanktionerna. Det är helt okej. Åh fan. Mm. Och som sagt, Kina har ju det där avtalet där, investeringsskyddsavtalet som är ifrågasatt av svenska staten då. Kanske det luktar uppstyckning. Alla länder dras in. Vem vet, vem vet. För han säger väl det, den här lektor Ilmari där va? Ja, stor strategisk betydelse, säger lektor Ilmari. Kontrollerar man elenergianläggningen kan man svälta städer. Jaha. Och det kanske inte ska ligga hos en part som håller på med mutor åt IS. Det kanske till och med en svensk börjar kunna räkna ut snart. Mm. Ja, vi får väl se hur det blir med den matematiska förmågan i den delen alltså. Stora farhågor alltså när Putin börjar kontrollera elen. Ja, precis. Det är ju så. Och vem som kontrollerar själva nätdelen då i den här kraftförsörjningen, det är vem det är. Och de här kärnkraftverken, de har väl sina leverantörer av kärnbränsle och det kommer från Bränslegatan Västerås va? Westinghouse, ABB eller ABB Westinghouse. Mm. Tänk vad fan det kan bli ändå. Är inte det konstigt? Tänk att alla har bommat det där hela världen.
Det är ju konstigt. Men som sagt, den delen är inte så lätt att se, för de tänker inte de termerna eller de banorna bara. Så det är klart att några gör det, men vet att man ska hålla tand för tunga än så länge. Vi behöver inte det, för det är ju ingen idé att hålla någon tand för tunga här, för alla ser ändå vad det är på det viset. Och det alla också ser, det är att inga journalister har nämnt det här någon enda gång. Inga politiker någonsin någonstans har kritiserat de här förhavandena. Och hur mycket mutor de än åker fast för. Det är ju konstigt. Militärerna säger ingenting. Vad konstigt. Vad beror det här på? Det är inga fingrar i burken. Nej då. Inte alls. Nej. Ja. Vad ska vi säga? Den ryska ambassaden påstår då lite på ett konstigt sätt då i det här, att en artikel, att USAs ambassad i Ukraina har precis raderat alla dokument om 11 Pentagon-finansierade biolaboratorier i Ukraina från sin webbplats, säger en journalist som heter Diljana Gajtantjeva. Och på söndagen uppgav den ryska ambassaden i Bosnien och Herzegovina att amerikanerna ljuger eftersom det inte pågår någon invasion av Ukraina, rapporterar nyhetskanalen N1. Som vanligt ljuger amerikaner, för det finns ingen invasion. Istället pågår en speciell militär operation för att demilitarisera och denazifiera den ukrainska regimen. Ja, och det här går långt bak i historien. Det har alltid varit sådana här fulkörningar i de här sammanhangen. Och dessutom är den här illasinnade parten hela tiden återkommande densamma. Och det blir ju intressant att höra det här med Finland och, ja, Finland och Sverige i NATO. Det vore fint. Mm. Och lite mer insyn i de här handlingarna då och de verksamheterna som finns. Kanske, för allting lär de ju inte ha talat om. Nej. Och de har nog en del själva som de undrar om vad andra halvan till finns någonstans. Hur det egentligen ser ut på annat håll. Kan det ha att göra med den här jävla Stella Polaris kanske? Kan det ha att göra med Himmler? Kan det ha att göra med den här liraren Hewitt från amerikanska Swedish Match? Hans förhandlingar med den här Himmler om att avsätta Adolf Hitler. Förhandlingar som Hitler hade kännedom om, men inte vågade göra någonting åt. Och motparten hette Wallenberg. Vad konstigt. Och det har CIA papper på. För de har ju deklassificerat de här om året. Det är ju konstigt. Det låter ju inte alls bra. Ur ett avnazifieringsperspektiv. Ja, vad månde blir av det där? Det kan man ju fråga alltså. Jaha. Demilitariseringen, ja. Ja, eftersom det var USA som låg bakom pumpandet av kriminella gänget med vapen, vilket på ett barbariskt sätt förstörde civilbefolkningen i Donetsk och Lugansk, inklusive barn, säger den ryska ambassaden i ett pressmeddelande och i ett Facebookinlägg då. Och denazifieringen, eftersom USA alltså var den som uppmuntrade Banderas nynazistiska taktik och strategi från Kiev genom att i huvudsak hindra Ukraina som part i Minskavtalet från att uppfylla sina skyldigheter, rapporterade ambassaden. Det verkar som de har fingrarna i hela tiden, och sen åker svenskarna ner dit, men nu har de ju lite oflytt får man ju säga ändå alltså. Och oflytet, han har skägg då. Och han tycker ju liksom mest om MMA-bänkprästen där då. Ja, Ramzan Kadyrov alltså. Och han har sin underrättelsetjänst där nere. Och det kan man ju säga, det är ju knöligt värre då. Det fick ju i alla fall ukrainarna att börja prata ryska igen direkt. Så det kan vara lite speciellt. Undra varför det är så. De verkar lite nervösa för dem där. Det kan man säga att de är. Ja. De kan bita ihop dem där alltså. Helt säkert. Ja, i flera år har faktiskt Ryssland anklagat USA för att utveckla biovapen nära sina gränser. Och den ryska ambassaden kallade USA för ångestens USA, eftersom Amerika inte förmer sig något annat än rädsla, ångest och lögner till hela världen. Till och med själva förkortningen av USA håller på att dechiffreras av vissa amerikaner som ångesten.
Ja, United States alltså. Det är ångest och vi skulle lägga till lögner vad USA för med sig till hela världen också då kan vi säga. Och ja, det är ju lite halvhårt det här. Och Joe Biden han verkar göra ett gediget jobb i de här sammanhangen hela tiden nu faktiskt. Och det är ju så att antingen har ju då den sidan som motverkar den djupa staten, för det uttrycker de ju rakt ut öppet nu att de faktiskt gör. Och så. Och då verkar ju många av de här alternativarna då som tycker att nej, men de där är med i frimurarna. Så då, det gör de inte egentligen här. De här, det är nog helt annat. Och själva verken kommer det här uppstå en agenda 47, 38, 95 pi liksom. Och med en överhärskar ödle frimurar organisation ovanpå och så vidare och så vidare och vidare. Ja, nej, men nu lämnar vi det där och hoppas att det är sista gången vi ens tar upp det här. Och jag tror att många förstår att det är för jävla berst att hålla på med den typen av svammel nu i det här läget. Det är de sakliga grunderna som har bäring på verkligheten och ingenting annat. Det där är ju någon sån där romantiserat skit som man är för lat för att ta reda på hur det egentligen ser ut och fungerar i grund och botten. Och det ska jag väl säga för som sist också. Det är någonting som otroligt många människor i det här landet lider av. De orkar ta med fan inte ens sitta ner och lyssna i många minuter. Då blir de trötta. Men allvarligt talat, vad förtjänar en människa som är på det viset? Förtjänar den någonting mer än vad den får då? Eller? Ja, jag vet inte. Jo, det vet jag. Men det är som det är. Jaha, och råvarumarknaden var en tjurmarknad redan före kriget. Och liksom, det är bullshit. Vad är det här med oljan egentligen? Vi kommer tillbaka till det. Och det här är ju liksom riktigt komiskt hur man har lagt upp det här. För att svenskarna till slut ska hamna i en situation där de önskar NATO ända åt helvete. All time high alltså. Och dessutom på sina bara knän ber Vladimir Putin att göra någonting åt energipriserna. Mm. Vi tog den avfartsvägen just där skulle man kunna säga. Och det får man väl se som lite speciellt sådär. I USA, om vi hoppar in där, så blir det lite speciella upptäckter i det här Wisconsin. Och det finns en högsta domstolsdomare där som har en hel del synpunkter på vad det här är för någonting. Och han har då, ja vad ska vi säga, tillsammans med en åklagare då, haft, eller ja, en advokat då, haft en massa sändningar på, i medierna nu, alltså i parallell, eller i alternativmedierna. Och det här är inte vilka byfånar som helst alltså. Och de kräver nu en sån här avcertifiering i det här. Och någonstans är det ju, även om det inte är så att säga, inte inom ramen för systemet på det viset i alla delstater i alla fall, så ja, det väcker ju en massa saker sådär. Och det väcker framförallt en benägenhet att se till att det här inte kommer att upprepas. Och hur det här ska lösas ut, det är som sagt en fråga vi har pratat om nu miljoner gånger här nu. Och det är med en sannolikhet gränsande till visshet så att Donald Trump blir president i 2 år och sen 4 år till då, det vill säga totalt 10 år i det här. Och, men samtidigt är det ju så att det är en hel massa saker och skit som måste rensas ut. Och det är ju inget bra att behöva göra det själv. Det är ju bättre att man gör det på någon annans vakt då, så att säga. Och därför har vi underlivsporslinet, alltså skitvasken, kan vi ju kalla det för också. Ja, eller musvasken om man vill vara lite mer fin i kanten kanske, jag vet inte. Mm, det är ju i alla fall att sådana här grejer som att man har ända upp till 100% valdeltagande. Det är ju vad man kan kalla för statistiska anomalier och det blir inte riktigt snyggt. Vad har man då? Inte bara en sån utan man kanske har 200 sån eller sådär. Men rackarns otur liksom, eller? Ja, ni förstår själva att det där är ju liksom bortom löjeväckande kort sagt. Och ja, 8 svenska publicister bland annat
i Omni då går ut med ett gemensamt upprop för att visa sympati för de oberoende medierna i Ukraina och Ryssland. Och det är ju fantastiskt. Och här finns ju hela gänget då. Då kan man väl säga så här, den inteckningen som de har ägnat sig åt, det är ju deras avskedsansökan såklart i det här. Vad sa Nigel Farage, sa han? Att Sverige har västvärldens bästa och friaste? Nej, det var ju inte det. Inga bästigaste. Nej, inte. Inte ens bästigaste. Nej. Det var något annat det här alltså. Ja. Men det kan ju också vara så att de har fått rätt trevliga erbjudanden i förhållande till alltså. Nu gör ni så här. Eller så. För de har snackat en del skit om andra alltså. Det har de. De har påverkat andra länders befolkningar. Mm. Och den här gången förlorar de. Något så ända in i helvete. Det är inget annat, inget mer. Punkt. Så. Ja. Det är ju otroligt att se faktiskt. Och man blir ju ibland förvånad över hur bra det här tas emot nu. Och vilken lätthet det går. Alltså det är jättebra. En speciell fråga är ju det här med Lindsey Graham. Och vi tyckte ju från början då att maken till obehaglig figur när han kör över den här Joseph Dunford då, som var Joint Chief of Staffs chef alltså då. Chef i generalstaben i USA. Och han satt ju lipa liksom i en senatsförhör. Och Lindsey Graham kan vara påfallande elak och vass alltså. Så han, och den stackars generalen, en fyrstjärnig general, så han hade inte en chans alltså. Och ja, vi diskuterade ju det, så att det där är ju jävligt olyckligt om man hamnar på fel sida mot den där alltså, och inte har verklig koll på vad man håller på med. Då blir det ju tråkigt alltså, det är bara att konstatera det. Han tänker komma med så mycket han behöver helt enkelt. Och ja, men sen är det ju det där med Lindsey Grahams situation privat också. Har det varit någonting som har liksom spelat roll genom hans liv i något sammanhang som kanske inte är redovisat? Kan det vara så? Kan det funnits hållhaka på honom? Kan det vara så? Mm. Det ska man ha klart för sig också. Men Graham, han börjar nu prata liksom att om att, ja, han tycker att Putin ska dödas. Mm. Finns det någon Brutus i Ryssland? Ja, då kan man ju börja säga så här, Lindsey Graham är väl beläst alltså. Han är bildad. Och det är ju en grej som är bra att vara då. Då kan man väl tänka sig så här, men Brutus, var inte han någon förrädare? Mm. Finns det förrädare i Moskva? Är det det Lindsey Graham säger liksom lite, ja, indikerar på sådär? Kan det vara så? Det kan ju det är precis det vi säger. Det är ju inte färdigrensat i Moskva, i Kreml. Då skulle det ju anas oro. Det går inte. Det måste gå i takt. Över hela linjen. Så är det också. Det är ju mycket speciellt alltså. Mm. Det är enda sättet att få slut på det här om någon i Ryssland gör sig av med honom. Du skulle göra ditt land och världen en stor tjänst, säger Graham. Det här är teater, ska man ha klart för sig. Det vet Graham också. Graham, var inte han förresten i Ukraina där också? 2016. Med han, John McCain. Ja, ja. Då tyckte alla Graham var jättebra. Och sen var det där med Dunford också. Varför gör man så där inför öppen ridå? Mm. Och Dunford var väl liksom inte så där jävla dålig liksom. Nej. Varför kör han över han så där för? Mm. Som drama liksom. Konstigt. Kan det ha varit planerat rent utav? Och de här konstiga grejer med den här, vad heter hon, Katie Klochbar eller sådär, man. Med John McCain i Ukraina. Det är ju konstigt. Och Petro Poroshenko. Men det måste ju John McCain i alla fall ha vetat, att den här Majdan-kuppen var ett riggat historiskt spektakel liksom.
Och det fanns bakom det här då så fanns det då något Brookings-institut, va? Var det inte så? Jo, jag tror det. Det fanns en sån där Brookings-institut. Och där fanns det någon som hette Kagan. Så var det. Robert Kagan, ja. Carl Bildt hänger till där ibland också, va? Mm. Jag tror det är det, alltså. Mm. Och han, den där Kagan, han hade någon fru, va? Ja, ja, ja. Victoria Nuland, ja. Ja, det är hon. Fuck EU. Det är hon, ja, ja, ja. Mm. Det här är ju konstigt, det verkar ju sitta ihop. Men någonstans måste man, om man ska spräcka här, måste man ju så att säga få in en man på insidan, eller som det heter i Erikssons, vår man i Moskva under kalla kriget. Ja. Men man kanske inte menar just det då, jag vet inte. Kanske menar något helt annat. Ja, men det kan ju vara. Det kan ju vara så. Jaha. Och för att föra lite smärta till skada då, så är Mike Pompeo i Taiwan. Och det här är ju liksom speciellt. Och han säger någon sån här dramatisk grej då, som att han, ja, ett diplomatiskt erkännande av Taiwan som ett fritt och suveränt land. Jaha, men det verkar ju lite grälsjukt kanske med Xi Jinping. Eller rättare sagt, förlåt, det kommunistiska, kinesiska kommunistiska partiet, förlåt, alltså så. Mm. För det är ju så här, i amerikansk opinionsbildning så går det fortfarande inte att i någon stor utsträckning uttrycka sig i termer av att den djupa staten i Amerika eller i USA har en motsvarighet i Kina som dessutom råkar vara samma. Ja, det duger inte, det går inte, det är fortfarande för svårt, alltså. Det måste vara det kinesiska kommunistiska, det farliga liksom, så här. Annars går det inte, det skiter det sig. Det måste man liksom ha, man måste ha en viss pedagogisk förståelse för hur eller vilken problemställning man har i det här. Vad är det för problem man står inför när man ska uttrycka sig för att skapa en optik i den här saken? Och då får man ju göra så här då. Och det där med Taiwan, vad händer där egentligen? Ja, alla tycks vara eniga om att, eller alla ska vi inte säga, men många tycks vara eniga om att det tycks bli någonstans som att, ja, Kina kommer nog att intervenera där. För det verkar vara så faktiskt att även i Taiwan så verkar det finnas sådana här jävla laboratorium, alltså. Ja, Kina vet ju att det fanns ett i Wuhan, alltså, som var finansierat av USA. Det är helt säkert att de vet om, ja, ja. Men det kanske finns på fler ställen. Det kan vara så. Det sägs ju att det finns i Taiwan också. Vem fan ska ta hand om det där då? Taiwaneserna verkar inte så angelägna i det här. Och vad skulle hända om Taiwan blev utsatta för en kinesisk intervention? Skulle USA skrika högt? Och skulle Joe Biden skrika högt då? Nej, det skulle han ju inte. Och det här är ju speciellt Taiwan. Finns det några lirare där med telefoner? Ja, de finns ju där, ja, just det. Det gör de ju, alltså. Mm. Och en bergsel också. Jaha, som det kan bli. Skriker de då? Jävla Kina! Då behöver man inte vänta på rättegången med Huawei i alla fall, det är helt säkert. Det är helt säkert. Mm. Och säger man ingenting, då kommer alla upptäcka att, vad fan, ni säger ju ingenting. Nej, de gör ju inte det. Hur kommer det sig? Hur kan det komma sig? Ja, jag inte vet jag, alltså. Det är ju speciellt. Som sagt, det där blir ju inte sådär jättemycket bättre för underlivsporslinet Eriksson och den djupa staten. Det blir ju faktiskt inte det. Vad konstigt. Har du? Mm. Ja, ja. Det är faktiskt speciellt. Och Facebook har nu börjat komma med en sån här fruktansvärd skylt då på de flesta av länkarna för nu för tiden. På min sida i alla fall. Som säger så här, den här länken kommer från utgivare som Facebook menar kan vara helt eller delvis under den ryska statens redaktionella kontroll. Ja. Ja. Det är, vad ska man säga liksom? Ja, och innehållet är inte vad det är, eller? Nej,
i budbäreriet som är frågan. Pianisten. Ja, ja, men då vet vi ju det, men vi är inte så förvånade i och för sig då. Det hade vi kunnat räkna ut ändå, så kan vi säga. Ja, det är riktigt speciellt. Och när det gäller då Ryssland så var det så här att en kinesisk storbank stoppar all verksamhet mot Ryssland och Vitryssland. Och då kan man säga så här att nu kan man ju verkligen tala om strategisk exponeringsfeber i den reflexiva kontrollens tidevarv. Och antalet kommande erbjudanden till de särskilt utvalda för det här då, förefaller kunna bli ganska stort då. Det är ju lite speciellt det där. För man måste ju ha släppt in en massa folk i sådana här projekt. De går ju inte att ha rena. Då kommer alla ha en oro direkt vad som är på gång. Då kommer de kunna dra ut, ja, alltså extrapolera linjer från två punkter. Alltså. Det är så. Så det går inte. Det måste mörkas det där alltså. Till delar. Och det måste göras så att det ser ut som. Om vi tar till exempel den här Zelensky. Så har ju han tillgångar som han knappast har fått på grund av sin tv-stjärn-tjossan där. Alltså. Ja. Men det kanske är en del i legenden. Annars skulle ju alla liksom, man hade varit svårt att överleva som fan skulle jag säga. Ja. Och samtidigt så måste det ju perfekt om man låter sig mutas. Han kan ju till och med ha amerikanska underrättelsetjänster i ryggen. Och han begärs utlämna till USA till exempel sen. Mm. Och det är ingen fara med brottsprovokationerna för deras vidkommande. Det har de själva ställt till. Det är de som har gjort dem. För att komma till rätta med den djupa staten i Ukraina. För att exponera de förehavanden som amerikanska politiker har bedrivit och gjort i Ukraina. Till exempel. Men då måste det ha varit planerat sedan väldigt länge alltså. Och det är ju inte helt utan anledning som vi faktiskt säger att det här är planerat sedan länge, länge. Och det är ännu mycket längre än så, det här. Helt säkert. Och vi har ju sagt det, då är vi tillbaka förbi kriget mot terrorismen och nere på 90-talet. Och det är vi allra minst, kan vi säga. Så. Och vi kommer längre, tror inget annat. Absolut inte, vi kommer längre. Så är det. Det är ju speciellt. Och när den här så att säga, kinesiska investeringsbanken då, som man har i det här BRICS-projektet till exempel, börjar frysa då kan man säga så här, nu är det exponering på gång i de sammanhangen, och den exponeringen bygger på att människor har fått helt oemotståndliga charmerande erbjudanden alltså. Så är det också. Och då ökar det här ännu mer, då accelererar det. För när det här kommer ut i ljuset, då är så att säga det praktiska spelet i den delen, det är ju över. Nu är det bara opinionsbildningen kvar av det som redan är verklighet. Jaha, och välkänd jurist begärd häktad misstänkt för förberedelse till mord i Sverige, Dagens Juridik idag då. Och den här advokatyrligan har ju vi sagt ska komma att hamna i ett annat ljus från verkligheten än vad de är vana vid alltså. Den här, eller som mormor sa, överbetalda sekreterare. Det är ju lite så alltså, i den meningen. Det är ju inte liksom, vad som man säger, den kreativa kraften inkarnerad när det gäller realvärdeproduktion då, om vi säger som så. Det är ju så. Helt enkelt. Och ett system konstruerat av människor som dessutom är drivna av enskilda vinstmaximeringsmotiv, kan man väl säga så här, inte har några överdrivna förutsättningar att bli moraliskt fulländat. Och så håller vi oss lite torra nu, för nu är det fredag. Och det är trevligt faktiskt då. På det viset. Jaha, och att
försvara eller förstöra, höll jag på att säga, men förstöra då den amerikanska utrikespolitiken en dag i taget. Det är någonting som underlivsporslinet är jävligt duktig på. Och nu tänker han införa då sanktioner mot Indien för de har köpt S-400-system här. Och det här är ju lite speciellt alltså. Joe Biden alltså överväger om han ska införa sanktioner mot den starka amerikanska allierade Indien alltså. Där Donald Trump var så populär då alltså. Det verkar lite rörigt det där skulle man kunna säga. Men en annan part i det här, det är återigen det här landet. Alltså Indien som spelar roll då. För Indien, ja, det är ju det land som har flest anställda från Ericsson på hela jorden. Det är ju konstigt. Det är ju värsta, de har ju sådana callcenter. Och historiskt sett med Indien så det finns ju någonting med Bofors-affärer. Det finns någonting med familjen Gandhi. Det finns någonting med grundandet av kommunismen i Indien och familjen Palme. Det finns någonting med kopplingarna till Sydafrika. Och där finns det också kopplingar till Palme. Och det finns kopplingar till Cecil Rhodes och så vidare. Och Palme och Sydafrika kan man koppla upp på flera sätt. Ja. Och till och med JAS-affärer kommer in där. Det kommer till och med in barnhem med Stefan Löfven om man vill. Det går att få in en massa med saker i det här. Och just nu alltså, är inte det här konstigt. Det är liksom som på beställning. Det bara liksom ramlar in. Det verkar precis som ja, att de kollar på mysen. Ja, jo, men visst. Det fattar ju vi att de gör. Det är så. Det kan vi se alltså. Ja, men det är inte så att de inte kollar på mysen heller, ska vi säga så här. Men om de tar så mycket så här, ja, råda. Det är väl mer tveksam kanske. Men vi kan i alla fall säga att de håller säkert på koll på att inte vi, så att säga, är för frispråkiga, ska vi säga det. Det kan vi säga, det är ju schysst i alla fall, tycker jag. Jaha, och det är ju mycket underligt alltså, faktiskt. Och ja, Joe Biden överväger att införa sanktioner mot den starka amerikanska allierade Indien på grund av ja, inköp av rysk militär utrustning. Indien är den största demokratin i världen, säger man då, och har kommit närmare USA under senaste åren, alltså speciellt under Donald Trump då. Och det spelar ingen roll för Biden-regimen att Indien köpte det militära, ja, den här utrustningen S-400 då, innan Ryssland invaderade Ukraina alltså. Utan nu, där ska Indien få liksom för ändå. Och Kina kommer ju naturligtvis att bli förnumstigt glada över de här nyheterna. Och ja, det är ju liksom, Kina-kommunisterna, de är trogna Rysslands anhängare och arbetar nära Putin-regimen då. Och ja, man säger det här, i alla fall de här medierna. Och vad ska man säga, det är Gateway Pundit, och de måste sagt att man måste hålla det här. Man kan inte säga liksom att det är djupa staten i Ryssland och djupa staten i Kina, det går inte. Utan då får det heta Putin-regimen och kommunistpartiet liksom, och det här, det går inte. Och jag vet inte heller, och sen är det naturligtvis, det finns ju en hel skock människor som faktiskt inte begriper bättre. Och de kommer bara så långt också. Det är ju lite grann det där som är tragedin i det här. Och det är ju möjligt att den här föreläsningen vi har då med, som går mot 90 000 nu, den här framväxten av det militärindustriella komplexet och underrättelsetjänstkollektivet här, och den är översatt till engelska, kommer att få en helt annan betydelse än vad kanske vi föreställde oss också till en början. Och man kommer ju så att säga reda ut vad kärnan i det här är för någonting, och man kommer kunna koppla ihop det med det förra århundrets största underrättelsetjänst succé, alltså den här bluffen med kryptograf, där man lyckades avlyssna 150 allierade då, och så vidare och så vidare, och plantera ut agenter och farmans mormor som en konsekvens av det här, alltså dubbla agenter och så vidare. Och de hade ingen aning, utan de litade på att USA var sådär bra och schysst, och framförallt inte styrt av något litet illistigt jävla land i Skandinavien. Ja, och ja, Biden hotar inte med sanktioner mot Kina, men så, nej. Och kanske beror det på de här miljonerna Joe och Hunter fick då från kommunistregimen då. Ja, det kan det ju vara. Fast de här miljonerna som han fick den här gången.
Det måste ju ha funnits rätt många människor i Kina då som insåg att fan, det är ju inte vi som mutar nu som alltid. Det är någon annan jävel. Någonstans måste den brytpunkten ha funnits också. När någon börjar undra vad i helvete. Och då kan man tänka sig att då blir det bråttom att gripa. Då blir det väldigt bråttom för Xi Jinping att ta bort folk. Och det kan ju vara därför det har varit sådana volymer med människor har handlat om. Indien och Kina är för närvarande i konflikt vid den omtvistade gränsen i regionen Ladakh. Och gissa vem det här hjälper då mer och vem det hjälper mindre. Mm. Det här är ju liksom speciellt. Han lyckas ställa till det, Joe Biden. Det är liksom som på beställning. Det är som han ska ta all skit liksom på något vis. För det normalt sett så kan man ju säga så här att om en president hade gjort bort sig en tiondel så mycket som Joe Biden har gjort nu. Ja, då hade han varit borta. Men han tycks liksom hänga kvar. Det är liksom lim under dojerna där alltså. Han flyttar inte på sig alltså. Och ändå verkar ju inte ens ha, ja, han verkar inte ens ha kommunikation hem till kåken i New Sweden där alltså. Det är ju väldigt märkligt. Mm. Och han säger bara mer och mer konstiga saker. Jag vet inte fan alltså, det är lite underligt. Jaha. Och ja, vad ska vi säga? Sånt här som att polis gömde tjänsten var på brottsplats och sådär. Det är ju lite sån porr då, eller vad vi ska kalla för medial porr. Känslofriande till människor och titta dumma de är och så vidare. Men herregud, vad spelar det där för roll egentligen nu i det här läget? Nej, det gör ju inte det. Det gör ju inte det. Ska det uppvigla folk och ge sig på poliser? Vad är tanken? Vad är det långsiktiga strategiska syftet med att hålla på med sånt där? Mm, man får tänka nu egentligen. Vad är värdeladdningen på det här? Vad är det underliggande kontextuella budskapet alltså? Hela tiden. Det är det här det handlar om. Informationskriget. Analysen av värdeladdningar. Signalvärden. Hela tiden. Vad blir det reflexiva kontrollvärdet egentligen av den opinionsbildande effekten här? Vad blir det här för någonting i förlängningen? Vad vill man komma? Och så vidare. Det är ju lite speciellt får man nog säga. Och Lundintoppen Alexander Schneider överklagar till högsta domstolen. Och det är klart att det är ju läge att göra det i det här. Ja, när det ser ut som det är i det här klimatet just nu i utvecklingen. Och de här folkrättsbrotten kommer naturligtvis att hamna på det internationella planet. Och om det skulle vara så att Sverige kommer med i NATO, då kan man vara helt säker på att då kommer vi ha mer kontakt med amerikansk militär. Alldeles säkert. Och en sak som också är säker, det är att NATO kommer bestämma vad som är bäst för NATO och vad som är bäst för USA. Och det innebär att det kommer inte Sverige att bestämma. Mm. Och det kommer bli oerhört svårt att säga nej till USA att placera folk här. Mm. Insynen i allt vad svensk underrättelsetjänst någonsin har pysslat med kommer bli helt annorlunda. Och om det skulle visa sig att svenska företag inom det militärindustriella komplexet har samverkat med krafter som har intervenerat i det amerikanska presidentvalet 2020. Då kommer det bli ett väldigt speciellt läge här ju. Helt originellt. Och alla kommer tycka det är jättetråkigt med amerikanska militärer här. Mm. Idag så är för första gången den svenska befolkningen till övervägande delen positiv till att gå med i NATO. Se där. Se där.
elaka tungor i en chatt som jag är med i sådär, så hävdar att det är inte veckans slut, inte veckans slut, de tror de kommer innan. Alltså det ska jag bara säga det, boys, det är fredag idag och mys. Ja, det är bara lördag och söndag kvar och får se om inte svenskarna har liksom era stål i ryggrad. Skämta va, det har inte svensken, så det, jag tror också det kommer gå fort. Men det kanske tar en annan vändning. Hur som helst alltså, det här med Putin och djupa staten och han är, det här kommer vi tillbaka till, och det är en helt fantastisk historia skulle jag säga med Bill Browder. Alltså det, den ska vi läsa. Den är makalöst alltså. Det är fan en, kanske den mest skickligt skrivna artikeln som har gjorts i Svenska Dagbladets historia, och den är stört kul alltså. Fantastiskt, men lite senare. Här om veckan sa då det här, ja, Biden då att Putin kommer inte så att säga ge, han kan cirkla runt Kiev hur mycket han vill. Och den här Armstrong då, återigen, han får vara liksom ett sådant exempel på, ja, ett mer eller mindre oförklarligt beteende i analysen. Alltså det är väldigt svårt att veta om han gör det här med flit eller med någon form av uppsåt alltså. Och han har ett opinionsbildningssyfte som kanske inte är det allra mest ädla då, utan det är liksom lite lätt förledande. Det är de här 5% som saknas där. Och det finns ju till på Zero Hedge, finns det ju några stycken sådana här som jag, ja, och ja, den här närmare kretsen runt mig sådär, de har ju hört den här mig, ja, utgjuta mig över den här Brandon Smith liksom, och han måste vara liksom, ja, ja, vad ska vi säga, det är nog helt otroligt alltså, verkligen. Och förr retade jag mig som fan på den där alltså. Och Anna-Lena Laurén har alltid varit en sån också, som jag inte för mitt liv kan tänka mig är så jävla dum i huvudet. Så, alltså det är omöjligt alltså. Men hon skriver så här borta, ja, då kan hon minsann räkna ut den där saken, men hon kan inte räkna ut här borta den här lilla, nej, det tror inte jag på alltså. Så kan det inte vara alltså. Hon, ja, eller det kan vara någon fruktansvärd otur eller vad som helst. Ja, det är lite oklart, men i alla fall. Den här freudianska felsägningen, och det handlar ju alltså om att det här med att Putin kan cirkla runt Kiev då. Ja, men han kommer aldrig vinna det iranska folkets hjärta. Och jag tog ju upp det i förra mysen, och nu har de då kommit på i USA att det där hade han förmodligen då något jävla syfte med ändå kanske då. Så här, freudiansk felsägning då, jag vet inte. Det här är ju liksom speciellt alltså. Genom att blanda sig i Ukrainas interna angelägenheter och skapa färgrevolutioner och störta en regering och sätta en annan vid makten, drog USA in Ukraina i den här situationen, sa Ayatollah då. Och ja, vad ska vi säga? Och det, han gör ju så att säga rätt resonemang i många delar, men så blir det lite tokigt det här alltså. Och den amerikanska regimen är en maffiaregim. Politiska, ekonomiska och alla möjliga typer av maffier kontrollerar sitt land och tar presidenter till makten och skapar kriser i världen för att maximera sina vinster och så vidare. Det här, det är ju liksom, han har ju rätt i många saker, men så blir det ju såna jävla felslut mellan varven, så man blir ju inte riktigt klok på det här. Vad är syftet? Att det liksom är, man får ju ta det för vad det är. Det som är bra kan man ta med sig, och det andra kan man bara lämna. Va? Så det är inte det. Alltså. Men man måste ju väga det efterhand hela tiden i det här. Och det är ju samma sak som vi alla måste göra nu. Det här är ju liksom, det är ju lite mer spetsigt nu. Det är inte riktigt lika byfånigt på analysplanet helt enkelt. Det är lite, man får tänka till lite. Och nu är det ju lite så här komiskt i alla fall. Och ja, jag vet inte, man ska väl säga, alla är överens då om att NATO utgör ett allvarligt hot mot deras respektive nationer. Iran siktar på att öka det bilaterala handeln med Ryssland minst 10 miljarder dollar, men det ligger nu då på 3,5 miljarder dollar. Och ja, kriget kommer utan tvekan att föra Iran och Ryssland närmare, eftersom båda försöker förhålla sig till då, ja, vad ska man säga, flödet av västländskt kapital då, kommer Armstrong in med. Och då börjas det ju nu igen här alltså. Och
Ja, det är ju svårt det där om man inte tänker ta hänsyn till det här med den monetärmekaniska grunden. Då blir det som det blir liksom på det viset. Och eftersom det är liksom skapar en prisbildningsmekanism också för alla varor och tjänster. Så alltså själva priset på pengar som är det evigt växande priset på pengar eller omskrivet då till den ackumulerade räntekostnaden. Då blir ju prisbildningsmekanismen skev också, allt mer skev. Eftersom den här icke-produktiva belastningen som pengarnas existens är utsatt för liksom. Ja, då det är ju som det är. Bara. Men då blir analysen lite skev också, lite grann alltså. Sådär. Och jag vet inte, som sagt, det lär ju visa sig förr eller senare. Eller det kommer att visa sig. Jaha, och herr Gardell då, dock inte Jonas, utan mina Christer kräver bot på Erikssons historiska misskötsel. Och ja, jag vet fan inte alltså om... Ja, vet han vad han säger, karn, eller? Det vet inte jag om han vet. Det är ju inte så lätt att säga det heller. Vet Christer Gardell vad fan han snackar om, alltså? Det är ju inte exakt småsaker, alltså. Men det är klart att det är en god idé att fundera på inför framtiden nu. Det är alldeles uppenbart. Eftersom det alldeles säkert kan vara så att många länder kommer att ha mycket synpunkter på vad som har varit tidigare egentligen. Och vad som de inte riktigt har förstått. Det kan man ju säga. Det är alldeles säkert. Och ja, uppenbarligen inte fondbolagets grundare och vd Christer Gardell när då fondbolaget är så Sevian då. Och ja... På fredagen följer han upp idag alltså med ytterligare skoningslös kritik och kräver ett flertal radikala förändringar. Skadan som har orsakat går långt bortom de miljarder som aktieägarna förlorat. Tiotusentals av Erikssons anställda, såväl som Sveriges rykte internationell, faller också offer bolagets misskötsel. Och ja, det kortsiktiga kravet är att lägga korten på bordet och omedelbart göra all information i korruptionsutredningarna tillgänglig för allmänheten. Men problemet med att göra det är ju att det leder ju vidare. De här grejerna är ju så att säga grundade på saker som leder bakåt. Och ska man vara riktigt krass här nu då? Vad fan är det Karn säger? Han säger så här, det kortsiktiga kravet är att lägga korten på bordet och omedelbart göra all information i korruptionsutredningarna tillgänglig för allmänheten. Vem är det som har den här informationen och är det all information som finns att tillgå? Nej, det är ju inte det. Helt säkert. Och hur vet man det då? Det talar man inte om. Men vi kan tala om den då. Vi skiter i det. För det kan de räkna ut att vi kan räkna ut. Så det spelar ingen roll. Men i Wallenbergarkivet, där har ingen tittat. Där ligger nog en annan hållhake skulle jag vilja påstå. Det är därför ingen får titta där. Och ändå håller de som ett arkiv som alla känner till att de har numera. Det gjorde man inte förr, men... Kanske det är något att titta i. Kanske är så att man redan har tittat i det. Kanske det ingick i den här dealen med amerikanska justitiedepartementet. Och då hade man redan så att säga talat om att vi gör så här. Nu. Ja, men det är trevligt. Det tycker jag är trevligt. Ja, ja. Det kan ju bli lite sådär. Och vilka korruptionsutredningar syftar ni på vidare här då? Utredningen om Irak och eventuella andra utredningar som kan ha betydelse för aktieägarna. Vänta, andra utredningar som kan ha betydelse för aktieägarna. Ja, det blir ju några till då kanske. Det är hög tid för bolaget att vara transparenta så att marknaden kan göra bedömningen av vad som är väsentligt och vad som inte är det, skriver Christer Gardell i ett mejl till Dagens Industri. Ja, men det blir ju rätt mycket då alltså. Då kan vi säga så här, då är Sverige upp och ner för tid och evighet.
Det kan man säga. Då är det inte bara som när man har förklarat för sig hur det här med Palme ligger till. Då är det riktigt ordentligt alltså. Erikssons ledning har ända sin uppgörelse med Justitiedepartementet och SEC hävdat att det finns en sekretessklausul kring det utredningsmaterialet. Menar ni att Eriksson ska bryta den eller att ledningen inte talar sanning om att det finns en sådan? Men spelar det någon jävla roll liksom egentligen? Varför ska de hålla sig med en sån? Det här ska de riskera hela landet, och man kan ju säga så här att det är ju inte så där exakt jätteotydligt om det här innebär någon form av militär risk. Jag tror de börjar prata om det här med att det finns ett militärt hot mot Sverige trots att det inte är Ryssland. Men vad fan kan det vara, man tror? Är det Uruguay? Myanmar ska vi inte säga, för det är det också, men inte direkt så alltså. Nej. Nej, vad är det för någonting? Det börjar bli lite dumt det här nu alltså. Ja. Jaha, vi har svårt att se begränsningarna i uppgörelsen med Justitiedepartementet. Alltså de är så restriktiva att Eriksson inte kan ge några kommentarer i frågan. Jaha, ja du ser, vad konstigt. Alltså, Sevian kräver också att symbolen för Erikssons historiska misskötsel, alltså symbolen för Erikssons historiska misskötsel inom citationstecken. Men det är väl en formulering som är anmärkningsvärt på en fredag så här. Den sover man inte gott på Arsenalsgatan. Det måste vara så. Å andra sidan har de gett upp rätt så rejält, skulle jag säga, i den meningen. Och jag tror att det är så att säga färdigt, och frågan är vad de kommer undan med i det här och vad de inte kommer undan med. Det återstår ju att se alltså. Men ja, det här har varit säkert långt innan det kom i påse faktiskt. Och det är klart att helt säkra var de inte där runt 2016. Det verkar i alla fall glasklart då. Och ja, det här historiska misskötseln alltså. Det är alltså, det är någonting man måste liksom komma bort ifrån alltså. Ja, symbolen för historiska misskötsel ska avskaffas. Ja. Genom att styrelsen har kunnat utse två styrelseordförande har de röstmässigt överlägset starkaste ägarna, Investor och Industrivärden, kunnat utse en extern ordförande och därefter upprätthålla maktbalansen genom att tillsätta varsin vice ordförande. Idag är de Investors Jakob Wallenberg och Industrivärdens Helena Stjärnholm. Och Sevian riktar ett slag mot själva maktfundamentet, systemet med A och B-aktier, där de förstnämnda väger 10 gånger så tungt röstmässigt. Och ja, jag vet inte, vi har väl nämnt det där vid någon enstaka gång, och nu verkar det här komma upp då. Och vad är syftet med det då egentligen? Ja, vi måste ju i alla fall ha telefoner i det här landet, det är helt säkert. Vi måste ha el, vi måste ha internet och allt det här. Mm. Men de här är ju på något vis då avgörande samhällsinfrastrukturella funktioner. De kan inte under någon som helst möjlig omständighet ligga i enskilda vinstmaximeringsintressens händer. Det finns ju för fan inte. Och sen spelar det ingen roll hur mycket dumjävlarna skriker kommunism, för de fattar inte alltså att den där hela kommunistskiten var en bluff liksom. Oavsett hur många som trodde på den och som trodde på planekonomin. Det är liksom helt hjärndött liksom. Det är bara så. Och inget mer och inget annat på det viset. Och det måste finnas övergripande ansvar. De vill ha sin jävla konkurrens, men de ska ha ett rättsväsende som på något vis ska skydda dem då. Jaha. Och som det allmänna ska hålla med då. Okej. Jaha. Ja, och så de... Det är liksom att vilja men inte kunna. Hela tiden. Jag vill tjäna alla pengar själv. Jag är ju ensam på jorden. Men det vill du ju inte. Ja. Nej. Ja, men lite i alla fall. Så här, det är på den nivån det är alltså. Ja.
Slutligen kräver Cevian att Ericssons chef för internrevision inte längre rapporterar till koncernledningen. Istället ska allt arbete som sker inom enheten rapporteras direkt till styrelsen och med avslutningen inom citationstecken helt ofiltrerat. Det kan man ju säga är en insinuation som i alla fall inte talar om en påträngande öppenhet i det tidigare. Det får vi nog fan säga i alla fall. Och jag är väl rätt så förvissad om att den här drapan är ju någonting som är gjord för så att säga att folk ska förstå att det här kommer bli helt annorlunda nu. Och inte bara för Ukraina då alltså. Och att det skulle slå in här då på det här viset. Och ja, som sagt, Ryssland fick sanktioner. Ryssland kommer att hantera Ericsson på det vis som de finner lämpligt. Och här har vi en av konsekvenserna av det, skulle jag vilja påstå. Ericsson har ju naturligtvis gjort sig själva väldigt populära i amerikanska kretsar genom att finansiera ISIS, som det här handlar om alltså. Allt är liksom ett nu här. Och det kan man ju nästan tycka att det borde ju faktiskt rätt många i alternativrörelsen klara av att se. Och kanske åtminstone sätta sig in lite grann i hur det här egentligen har uppstått. Vilka processer som har förelegat. Vem har gjort vad och varför och så vidare. Kände någon varandra överhuvudtaget i det här? Eller var allt bara en jävla slump? Vi vet ju inte alls ingenting någonsin någonstans i det här. Men som tur är så finns de här mysen då och så finns de här föreläsningarna också. Så kan vi i alla fall få ett hum om hur det skulle kunna vara. Lite så va? Ja, men det går vidare här så det. Det är ingen fara. Och Börje har gjort ett bra jobb, säger Gardell där, och vi var inne på det här om dagen då. Det här med Börjes aktier och såna grejer. Frågan är väl om Börje kände ett genuint och starkt, ja, närmast kärleksfullt förhållande till familjen Wallenberg. Ja, han har tagit mycket skit i alla fall, det är helt säkert. Ja, jag vet inte. Det får Börje svara själv på, men ja. Som sagt, vi måste ha det där bolaget och några som kan driften måste sköta det också. Och sen kommer det naturligtvis att fasas ut efterhand eller välvas om eller så vidare. Det gäller samma sak med de gamla Telia-historierna. Det här måste alltså stöpas om big time. Big time. Så. Ja, som sagt, Gardell kräver bot på Ericssons historiska misskötsel. Det ryms en del inom det skulle man kunna säga. Ja, vad kan man säga alltså. Vi är långt ner på förra århundradet faktiskt. The teens liksom är vi nere på där. Ja, det är ju lite sådär, ja, tråkigt egentligen. Och det här med att folk beter sig och måste gå i flock och allt det här, det är ju vad det är i det här, tryggheten. Eller rättare sagt, tomheten i den egna själen i det här är ju vad som återspeglats i det här behovet av gruppen. Och det gör ju liksom att det blir bara tunnare och tunnare umgänget, att utbytet blir tunnare och tunnare hela tiden efterhand som allt blir mer likt varandra i det här. Det finns inget utrymme för acceptans av något som är lite avvikande. Och det är ju liksom en ja, vad ska man säga? Det är lämmeltåget mot avgrunden alltså. Som man befinner sig på då. Men det verkar inte vara så där skitenkelt att inse för särskilt många. Och ryska ambassaden vill gärna ha liksom en förklaring på det här som John McCain höll på att säga. Men Lindsey Graham slänger ur sig. Ja. Det där är ju jävligt speciellt alltså. Och det här med McCain och hans resor dit, det är också speciellt. Och som sagt, McCain måste varit medveten om hur det här gick till med Majdan. Det måste ju faktiskt Lindsey Graham också vara, eller nej?
Konstigt det där. Mm. Kanske den här uppvisningen med Danford var just för att visa. Han är ett på rätt sida fortfarande. Alltså. En riktig Trump-hatare. Ja, jag är ju faktiskt den första att beklaga Lindsey Graham för det han har fått utstå genom, ja, vad ska man säga, det må ju vara, och jag vet inte hur mycket och omfattningar och sådär, det gör jag inte, men det förefaller ligga ganska så stor risk för att han har blivit pressad redan tidigt under sin karriär. Och sen blev det jävligt snett helt enkelt. Och vi har ju sagt det även när det gäller Danmark faktiskt. Det här med Maersk, AP Møller där alltså. Mm. Det där är inga stora vänner till familjen Wallenberg alltså. Så. Det verkar inte så, nej. Det finns ju lite indikationer från andra håll så där som man kanske inte kan läsa om i tidningarna som... gör gällande att det där är inte så där helt lyckat. Alltså, jag gillar inte det där. Och, det här, och då kommer vi tillbaka till det här Sevian och Danske Bank också. Och Gardell är väl inte någon sån här kille som man ska ta för att vara jätteanti-investor i den. Han har ju liksom så varit investorsman i Danske Bank då. Mm. Det har nog varit en del kattrakande kring det här, vem som är på vem, vilken sida och så vidare. Och som sagt, när katten är borta så dansar ju råttorna också, får man ju komma ihåg. Och när Stakles åkte på Investor så, ja, då blev det nog så att säga dansstaktsbyte på sina håll också. Får vi nog vara rätt så klara med, alltså, så skulle jag säga. Ja. Naturligtvis ska ta lite covid-19 och de här Pfizer-papperna då som har kommit från FDA och de där som skulle vara hemliga i 75 år som inte blev så hemliga 75 år. Och ja, det finns då en massa i det här och är man intresserad då kan man ju lägga sin tid på det. Vi sa redan från början att vi är inte särskilt intresserade av så att säga... den biokemiska aspekten av det här då, eller virologiska aspekten av det här, utan det är ju till fullo ett, ja, ska vi säga, opinionsbildningsstunt då, det här, med hjälp av en falsk testmetod, eller i alla fall en ogiltig testmetod i förhållande till vad man påstår att den ska testa och mäta. Och det är ju liksom inte så mycket att diskutera om i den delen. Så det är ju bara vad det är. Resten, vad det här vaccinet innehåller och så vidare i det här. Det är ju liksom, ja, det lär ju utvisa sig så. Men det verkar i alla fall inte alldeles enkelt att den här stingoperationen har genomförts. Och de har tillåtits förgifta jordens befolkning i en sån omfattning. Det förefaller föga troligt. Då skulle väl i så fall... så verksamheten inriktas med, på att försöka rikta upp det här på ett eller annat sätt. Alltså, fine att det blir DNA-förändringar och så vidare, men frågan är liksom vilken fara eller vad innebär det här egentligen? Vet man verkligen inte om det och hur vet vi att man inte vet om det? Jag menar, det är ju inte så att man från, så att säga, varken den djupa statens sida eller den sida som bekämpar den djupa statens sida alltid har sålt alla korten direkt på bordet så här som alla av någon anledning tror att de skulle göra om de tänkte till det bästa de kunde. Nej, så är det inte. Den amerikanska militären har ett ansvar gentemot den amerikanska befolkningen och det är inte bara i det landet, i andra länder också i det här. Mm. Och det finns ingen möjlighet att både eller att Kina, Ryssland och USA har gjort det här. Och inte veta vad de har gjort. Det finns ju inte på en karta. Vad är det för dumheter? Såklart inte. Nej. Och den fina läkemedelsindustrin ska gå samma väg som advokaterna, som journalisterna, som politikerna, som bankirerna och som Investor. Så är det också. Vad som blir kvar av de här
historierna, det återstår att se. Och så kan vi väl lägga till NATO, EU och brittiska samväldet också. Så har vi samlat ihop det här ordentligt. Och då kan man ju fråga sig, vad fan blir det kvar för något överhuvudtaget då? Ja, det kan man fråga sig. Och det är väl upp till oss, skulle man väl kunna säga. Och det här är rätt så speciellt just nu, vill jag påstå, det här med Vladimir Putin och hur han uttrycker sig och hur det återspeglar sig i Aftonbladet alltså. Det är en lite udda pryl. Det är faktiskt någonting som jag aldrig sett förut här. Och Putin säger i tv-tal att hans specialoperation i Ukraina går helt enligt plan då. Och det ska man, Aftonbladet har någonting annat att säga. Men bakom kulisserna ska han vara rasande och förvånad över sanktionerna mot Ryssland, uppger en läckt FBI-rapport. Jaha, en FBI-rapport i alla fall. Och de har som för vana att läcka rapporter fortfarande. Jaha, det verkar ju speciellt, får man väl säga. Och efter invasionen förändrades hans uppträdande enligt uppgiftslämnaren, skriver CNN. Alltså det är de, ja. Ja, det är strategiska partnern där, ja, till Expresserna. Efter 8 dagars strider hopdas fler ukrainska städer att hamna under rysk kontroll. Jaha, det var som fan. Men nu ska vi väl lägga till där också att de här så fabrikerna och labben då som man slår mot främst här, de lägger man med fördel i städer där det finns mycket människor. Då blir det inga bombningar per definition alltså. Och i alla fall inte med mindre än att de här labben är ordentligt rensande på saker som så att säga kan annars kan bibringa skada till allmänheten. Det är helt säkert alltså. Och, men någon gång finns en gräns för man ändå måste ta collateral damage i den delen. Så, men där är vi inte, här i planeten sedan länge, så nej. Det är inte så, alltså, utan det är precis som man säger från ryskt håll alltså. De här människorna som bedriver den här verksamheten, de gömmer sig bland kvinnor och barn i civilbefolkningen, naturligtvis. Och helst ska det finnas lite hundvalpar med ledsna ögon också. Sådär. Det är ju självklart. Mm. Men det här känner ni till alltså. Raketbeskjutningarna har nu trappats upp det senaste dygnet och tusentals civila uppges att dödas i attackerna. Det uppges de har gjort det. Ja. Mer än 1 miljon människor har flytt landet under striderna. Ja, ja, ja. Där ser man. Utåt visar Putin inga tendenser på att backa från sin invasion av Ukraina. Invasion, jaha. Jaha, ja, ja. Ja, och incursion kanske möjligen, men ja. I ett 90 minuter långt samtal med den franske presidenten Macron alltså, sa han under torsdagen att han fortsätter att strida mot nationalisterna utan några kompromisser. Läckt FBI-rapport. Alltså, den ryske presidenten rättfärdigade invasionen ännu en gång med att Ukraina måste avnazifieras. Och det verkar inte liksom vara någon, det säger man inte emot heller från svenska medier. Alltså, det här är ju liksom, ja, vad ska man säga, ett hängningsförsök av Aftonbladet. I ett tv-tal, ett självmordsförsök kan man säga. Senare under torsdagen fortsatte han på samma sätt och uppgav att specialoperationen går helt enligt plan. Ja, han kallade ukrainska folket för hjärntvättade. Ja, det är väl ingen överdrift, eller är det det på något vis? Det är ju inte så många som faktiskt tycker att det svenska folket är bildat. Enorma stjärnor på att föra sig i tal och text. Eller? Det tror jag, finns det någon som ens skulle tycka det? Jag menar, men det är väl inget allmängiltigt intryck man har av den allmänna svenska befolkningen att det är på så. Vad är det för dumheter? Såklart att det inte är. Och jag menar, om man hållit på då så här länge sedan, ja, bottniska handelstvånget på 1500-talet. Ja, men då är det väl så ändå, va? Ja, det är helt otroligt i alla fall. Jaha, och ja, det blir allt stökigare bakom kulisserna i Kreml. Och ja, Putin uppges ha uttryckt extrem ilska över de sanktioner som västvärlden infört efter invasionen. Det är alltså inte koordinerat det här.
enligt Aftonbladet, som därmed framställer sig som, ja, de kompletta idioter de verkligen är då, eller? Eller rättare sagt, de är tvingade, men ändå. Ja. Ja, vad gav det här då, de här sanktionerna? Ja, men vi skiter i dollarn. Ja, det torskar USA på direkt alltså. Ja, de inför sanktioner på våra ryska oligarker. Ja, bra att få tillbaka stålarna liksom. Ja, vi kan sno alla företagen. Som, vi behöver inte betala en spänn liksom. Ja. Mumma. Ja, och så vidare. Men det är inte planerat eller? Och framförallt kunde inte då strategiavdelningen i Washington kunde inte räkna ut att det här skulle bli konsekvenserna. Det var helt omöjligt. Inte en enda. Det var bara i mysfotöljen det gick att räkna ut. På hela planeten. Nej, det var inte så. Inte. Nej, det var planerat. Ja, det är ju speciellt får man säga. Jaha, det är ju... Han känner att sanktionerna har eskalerat situationen snabbare än han förutsatt. De här grejerna med hans känslor och såna här grejer, vad han känner, det får man nästan läsa igenom nu tycker jag. I gemen alltså, det borde alla klara av sig att Aftonbladet kan inte möjligtvis veta. Och den här rapporten man hänvisar till då, kan inte heller möjligtvis veta vad han känner. Han vet vad han vet att han känner. Ingen annan. Ja, det har gått snabbare än förutsatt och gått längre än han ser som rimligt, skriver man i en rapport här då. Ursäkta. Och utvecklingen ska ha inneburit att Putin blivit mer oberäknelig under bara de senaste dagarna efter att invasionen inleddes. FBI noterar också i rapporten att bristen på tillförlitlig information i Ryssland kring upptrappningen inför och efter invasionen innebar att inte ens landets mest mäktiga förstod vad som var på gång. Så då. Alltså, då tar vi det igen här alltså. Informationen i Ryssland kring upptrappningen inför och efter invasionen innebar att inte ens landets mest mäktiga förstod vad som var på gång. Okej. Det visste man vad de förstod för det första. Och om inte ens de visste det, vilka visste det då? De som skriver i tidningen Aftonbladet, eller vad är frågan om? Ja. FBIs rapport hänvisar man till då. En anonym rapport. Ja. Det har lett till att folk med möjlighet att lämna Ryssland innan sanktionerna stängde gränser och flygplatser blev kvar i landet, skriver CNN här. Och jag vet inte om man inte ska liksom lämna det där, för det blir bara dummare. Och sen håller det på så här, det blir fler sanktioner mot eliten och så vidare. Men det där är ju som sagt, det är en helt annan pryl alltså. Det är, ja. Fler sanktioner, ja. Enligt CNN ser andra federala myndigheter rapporten som tillräckligt intressant för att man ska efterfråga ytterligare information från källan. Vänta nu, känner vi igen nu det här? Man ska vara försiktig med vad man önskar sig. Det är ju lite speciellt får jag nog säga. Ja, vi får väl nästan tänka oss att de här beslagtagna lyxjakterna och på temat Lundin alltså. Vad som komma skall. Ja. Ja, oj. Det var inte meningen. Så. Det är ju lite sådär älges får man nästan säga när det här drar på det här viset. Och jag vet inte om det ska bli... För nu kommer vi alltså till det absolut värsta som har stått i Svenska Dagbladet under hela min levnadsbana. Och det är fan inte vad som helst. Det är Bill Browder alltså. Han med Hermitage Foundation.
Och det är alltså någonting helt makalöst alltså. Och jag har skrivit så här i ingressen, alltså idag är det jävlar med fredagsmys på real alltså. För där sjöng den feta damen sin svanesång och Bill Browders roll blev uppenbar en riktig joyride alltså. Och det är precis vad det här är för någonting alltså. Det är det värsta som har varit alltså. Här finns Putins miljarder, skriver Bill Browder. Och vi anar väl ganska snabbt då vad det här handlar om. Och vi fortsätter så här, för det är ju verkligen mycket viktigt nu att frysa såväl oligarkernas konto såväl som Vladimir Putins konton då, för att total mega verkligen bringa klarhet i hela saken alltså. Så detta måste ju helt enkelt till slut bli en uppgift för amerikanska IRS och SEC alltså, eftersom det med all säkerhet handlar om dollarvaluta utanför Ryssland alltså. Ja. Ja. Han lär ju ha stålarna i offshorebankerna då i skatteparadisen, han Putinsson där då, eller ja, sådär. Och den revisionen alltså, när man gör den här då för att revidera Vladimir Putin och hans polare där som är oligarker då, den är ju naturligtvis, ja, det är ju ingen som kommer kunna klaga på det. Eller? Det är det ju inte. Och vad den visar sen, den här historien, det är ju liksom en annan fråga, och det kan ju vara så att det kommer fram en del annat i det sammanhanget som kanske inte skulle eller var tänkt att komma fram. Det är ungefär som med den här, man talar om att Zelensky har en massa tillgångar hit och dit. I till exempel Costa Rica. Undrar om det finns fler som har tillgångar i det där Costa Rica. Om IRS och då liksom kommer att titta på det, eller naturligtvis redan har tittat på det, men ändå. Ja, det kan man ju fråga sig faktiskt, och det är ju lite speciellt, ja. Ja, det är verkligen bara så jävla självklart att man måste genomlysa de här bankerna som kan ha information om vad Vladimir Putin och hur han har sina pengar och oräkneliga miljarder där. Det är ju faktiskt, ja, det är ju viktigt för den här västerländska demokratin alltså. Ja, Vladimir Putins tillgångar i väst har frusits efter det ryska invasionskriget i Ukraina. Men var miljarderna finns är en väl dold hemlighet. Finansmannen Bill Browder, med förflutet som världsledande investerare i Ryssland då, eller då främste plundrare enligt Vladimir Putin. Men där ska man ha klart för sig alltså, återigen det här. I Swedbank-sammanhanget, det var Bill Browder som gjorde det här. Mm. Tänk på det nu. Det måste ha funnits väldigt oemotståndliga erbjudanden i det här, kort sagt. Och Bill Browder, han är ju kanske, att det här är kopplat så hårt till Sverige, det gör ju liksom att Åsa-Nisse i framtiden då kommer ha en trevlig spelpartner när de ska spela på den här Eva Rydbergs teatern nere i Skåne, där sådana folklustspel på somrarna, för det blir väl vad det står på sen. Jaha, det är ju som sagt, Browder han säger så här, alltså här finns Putin, det är väldigt enkelt. Jag skulle börja med Credit Suisse och sedan gå till UBS, Deutsche Bank och Goldman Sachs. Det är på den nivån, säger Bill Browder. Han tvivlar inte en sekund på att de här tjänstemännen på storbankerna jobbar med den här typen av transaktioner och upplägg och vet vad de håller på med. De är fullt inblandade, de har kontakt med oligarkerna, företrädare på daglig basis. Och det behöver ju inte vara fel alltså, det är förmodligen helt rätt alltså. Men verkligheten är nu den att det kommer visa sig vara några andra än just de här. Men om de ska utreda de här, alltså de här oligarkerna som kan vara med Putin då, om det då finns några sådana överhuvudtaget då, och Vladimir Putin själv. Ja, då, det kan man ju inte säga nej till att man gör, om man råkar då springa på en massa andra i de här sammanhangen när man tittar på de här bankerna och hur pengarna har rört sig och sådana vidare. Det är ju liksom inte, det kan man ju inte lasta Vladimir Putin för i alla fall. Och inte Donald Trump heller. Nej. Och ingen kan säga nej till det. Och det är i den västerländska demokratins namn man gör det här. Men det är fantastiskt. Kan det bli bättre? Nej, det kan det inte. Jaha. Och ja, de är alltså fullt inblandade på daglig basis i det här till och med. Det är ju inte så lite kanske, kan man tycka.
Och västländernas beslut att frysa Putins och oligarkers tillgångar är än så länge bara av symboliskt värde enligt Browder. Deras pengar förs nämligen ut via bulvaner, vänner och familjemedlemmar. För att komma åt detta bedriver Browder just nu en lobbykampanj mot G7-ländernas regeringar för att få plats betydligt hårdare lagstiftningar som tvingar fram visselblåsare. Jaha. Mm. Ja, de finansiella rådgivare som gjort de här uppläggen ute i bankerna måste ses som brottslingar om de inte avslöjar vad de vet. Vi måste skapa motiv för visselblåsare med hot om straff, säger han. På pappret tjänar Vladimir Putin ungefär som en välavlönad svensk tjänsteman lite drygt 110 000 kronor per månad, rapporterar tidningen The New York Times. Tills det kommer vad som påstås vara Putins bysantinska palats vid Svarta havet och lyxjakten Graceful, som också pekar ut som Putins. Graceful, enligt tidningen, är värd cirka 100 miljoner dollar, ska ha lämnat Tyskland i riktning mot Ryssland veckorna före invasionen av Ukraina. Men i själva verket är Putin en av världens allra rikaste enligt Browder, i klass med Elon Musk eller Jeff Bezos, minst. Okej. Okay. Det vet jag inte om det där var sista, men var så bra skrivet av Svenska Dagbladet, men fine liksom. Nu måste folk liksom tänka, vad fan liksom. Men de flesta vet ju nu att de här techmiljardärerna, de är marionetter för någon annan liksom. Okej. Okay. Men är Vladimir Putin också marionett åt Investor nu, eller vad är det de försöker säga? Nej, skämt åsido. Ja, det är ju liksom sådär. Browder gjorde en grov beräkning av Putins förmögenhet inför en senatsutfrågning 2017 och kom fram till att det rörde sig om någonstans kring 200 miljarder, cirka 1950 miljarder spänn då. Och trots rubens kollaps och att värdet på depåbevis i ryska bolag som gasbolaget Gazprom och storbankens Sberbank nästan raderas ut på Londonbörsen i veckan, räknar Browder med att Putins tillgångar har vuxit de senaste åren, alltså 5 åren. Vi är långt norr om det här beloppet nu, och även om jag inte gjort något försök att räkna på det nu, säger han. Hur gör du en sån beräkning? När Putin grep Rysslands rikaste oligark Mikhail Chodorkovsky, alltså Jokos gubben, 2003, vände sig de andra oligarkerna till honom och frågade vad de skulle göra för att inte gå samma öde till mötes. Putin svarade 50%. Okej. Okay. Ja, men då så. Det är perfekt alltså. Mm. Ja. Så det kan man ju säga. Ja, det är nivån alltså. Det har jag fått bekräftat från flera trovärdiga källor. Men detta är ju underrättelseuppgifter. Det går inte att bevisa. De bygger ju på muntliga uppgörelser. Browder har därmed utgått från hälften av oligarkernas förmögenhet 2003 och lagt till lite då han räknar med att Putin dessutom har berikat sig med olika typer av stölder från den ryska staten. Ja. Ja, det blir lite harklande här alltså. Med Putins miljarder inräknat tror Browder att idag finns kanske 1000 miljarder dollar smutsiga ryska pengar ute på vift i västvärlden. Det är investerat i bolag, projekt, fastigheter eller placerat hos fondförvaltare. Browder tror att Xi Jinping är redo att ge Putin en livlina i det trängda läget. Kriget och sanktionerna har gjort Kina till den sista ryska långivaren, helt utan moral. Xi kan pressa den desperata Putin att gå med på mycket fördelaktiga ekonomiska uppgörelser för Kina. Detta kan bidra till att förlänga Putins tid vid makten enligt Browder, som bedömer sannolikheten för en palatskupp i Moskva eller folkligt ryskt uppror som mycket lite på kort sikt. Ja, kanske inte 10 år, men det kan säkert ha 2 år till innan Putin styre knäcks på ett eller annat sätt. Ja, kan man säga att han tröttnar på det där och det är klart det här projektet, folkbildningsprojektet. Men för att läsa vidare då. USA-födde Browder är sedan en tid brittisk medborgare bosatt i London, som under 20 års tid haft stort inflöde av rysk elit, vilket gett upphov till smeknamnet Londongrad. Olika ryssar har bland annat köpt upp rader av exklusiva fastigheter i den brittiska huvudstaden, bland annat kring Eaton Square i stadsdelen Belgravia, som i folkmun ofta kallas för Röda torget. Jag träffar inte många oligarker
av säkerhetsskäl måste jag hålla mig borta från ryssar, säger då. Ja, det kan man ju tänka sig att han måste, ja. Då Putin vill rädda mig, säger Browder, okej. Okay. Ja, ja. Den enda oligark jag träffar här i London är Mikhail Chodorkovsky, som precis som jag gör allt för att bekämpa Putin, tillägger han. By the way, så lär den intensiva fasen av det här folkbildningsprojektet vara över om 2 år, med andra ord alltså. Det kan vi väl säga. Men det där är lite party, det får man säga. Det är lite fredagsmysigt helt enkelt. Och ja, det blir bara bättre. Och naturligtvis det här med, ja, en envåldshärskare som gör våra värsta mardrömmar till verklighet. 4 av Sveriges tidigare försvars- och utrikesminister ger en skakande bild av den ryska presidenten. En isolerad ledare med kärnvapen instängd i sin egen bubbla, omgiven av ja-sägare. Jag måste torka ögonen alltså. Ja, det här blir bara bättre alltså. Det här är fan grymt alltså. På tal om det här tåget med folk som ska liksom undvika det, ja, de befolkningsmässiga sinnesstämningarnas uttryck då, ska vi säga. Så kan vi säga lite artigt. Det är ungefär så. Mm. Och ja, det är inte otänkbart att Putin, för att demonstrera sin styrka och makt, kör iväg något enstaka taktiskt kärnvapen, säger Anders Björk, försvarsminister i regeringen Bildt. Ja, okej. Okay. Vad ska man... Ja, men så kan det ju vara. Så kan det ju vara. Det är ju helt seriöst liksom. Ja, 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 ja. Margot Wallströms möte med Putin. Fåfängan blir tydlig. Okej. Okay. Ja, nu väntar ett nytt kallt krig enligt Jan Eliasson. Margot förlåter aldrig. Jan Eliasson, ambassadör i, eller särskilt sändebud i Ukraina. Okej. Okay. Lena Hjelm-Wallén om värsta scenariot. Finns andra länder han anser ska tillhöra Ryssland? Ja. Ja. Anser han, ja. Det vet de. Ja, vad ska vi säga? Det är ju lite nivåt på det nu. Det står på, som man så vackert säger. Det är ju lite trevligt där, får man säga. Och här kommer en briljant sammanfattning faktiskt. När risk för rysk bensin i pumpen, alltså drivmedelspumpen. Alltså det är risk för rysk drivmedel i pumparna. Vad menar man med det alltså? Och det är solklart alltså. Det är solklart hur man menar. Det är så här, man menar att nu är det alltså läge för Kreml att införa den nya ekonomiska effekten, Putin-effekten alltså. Genom att sänka dieselpriset alltså vid de svenska dieselpumparna. Och det sker då alltså, ja... Så här alltså. Dessutom så kan ju inte underlivsporslinet och den djupa staten protestera heller alltså. Därför häromdagen så sa ju Joe Biden så här, att det bästa sättet att motverka inflation alltså var att sänka producentkostnaderna. Ja. Så om man sänker de ryska råoljepriserna alltså, då sänker man ju raffinaderiernas kostnader alltså. Om man sänker priserna från, då kommer ju så att säga köpkraften hos befolkningen, då sänker man inflationen då. Där är deflation. Drivmedelsprisdeflation. Det är ekonomisk pedagogik det här vi håller på med nu. För det här med inflation, det är liksom vad det är. Det är inte prishöjning, det är inte. Nej. Och ja, den kan ju enkelt halveras, den här drivmedelsproducenternas råvarukostnad. Det är ju ingen problem. Alltså, genom att oljebolagen säljer oljan för halva priset. Det har ju gått bra. De har ju tagit $50 fartet hur länge som helst. Inte har de dött av det, eller? Det beror ju på något annat, det här. Det är ju konstigt. Och dessutom är det ju inte så att det där oljepriset spelar så stor roll. Jag menar, den kostar ju 11 spänn diesel per liter. Förra gången när den låg på den här nivån. 2013.
Men den har ju kostat ända upp till 150 och då kostade ju dieseln bara 7. Så det här har ju inte att göra med det. Men det måste ju göras på det här viset. Alltså det är bara att konstatera det, att om inte folk vill tänka till här nu och fatta att det här är ett spel, ett opinionsbildningsspel som går ut på att bilda den svenska befolkningen för att få den att börja använda hjärnan för första gången i historien. Och sen kan man ju säga då att det är taskigt att säga att de är hjärntvättade. Och då kan man ju andra säga, vad i helvete, vad tror någon att styrelsen för psykologiskt försvar har pysslat med, ägnat sig åt för någonting? Om inte hjärntvätt. Då har man skapat fria tänkande människor, det har det varit syftet. Ifrågasättande människor av samhällsordningen. Hurra, absolut, det måste vara så bara. Ja, som sagt, den svenska befolkningen kommer alltså att få välja någonstans i det här. Alltså. Det är ju lite speciellt. Vi ska säga det också att genom att oljebolagen säljer råoljan för halva priset, det har ju gått alltså några år tidigare, så är det ju liksom tur då just nu alltså, att både Shell och BP har sålt sina verksamheter i Ryssland. Det är ju liksom, det verkar ju vara som att den svenska befolkningen är dömd att upptäcka att välstånd har offrats på den falska solidaritetens altare. Och det kommer ta sig lite makabra uttryck alltså. Man kommer få stå på knä och önska att man aldrig någonsin hade bjudit in NATO i landet. Och de har ju passat på att träna hemma på Gotland dessutom redan. Så det och så vidare och så vidare och så vidare. Mm. Ja. Och sen blir dieseln bara dyrare och dyrare. Ja, det kanske är lika bra att Donald Trump och Vladimir Putin kommer överens. Och tar med sig Xi på en gång. Och en gång så träffas de på Guldbron. Gör dem upp där och säger hej. Kanske sätter någon liten filial här och var i landet. För att se till att förvaltningen inte är fullt så Stockholmsbyråkratisk. Vi kan ju alltid hoppas. Det kan vi alltid göra. Så vi kommer att få välja och mellan plånboken och rysshatet. Och det är ju bra för svensken. Då får den syn på sin egen själ. Den svenska folksjälen. Och det kommer bli självbildsrevisionsdrivande så det räcker. Det är fantastiskt. Vilka tider alltså. Det är, ja, det är någon, ja, vad ska vi säga, någon frågar, alltså frågan är om svensken som mentalt själsligt fenomen finns kvar efter den inre härdsmältan som ett sådant scenario medför. Jag vet faktiskt inte alltså. Det är ju klart att det, ja, alltså många kommer ju tycka att det är ju liksom lite magstarkt alltså. Och ja, jag vet inte, men vad ska det annars bli då? Vad sägs om vi ska börja leva i verkligheten? Så det skulle vara rätt skönt alltså. I en viss trygghet, tycker jag nog. Ja, det är ju lite sådär. Och det här är, den här är ju liksom, vi har ju Granholm här i USA, vi har ju det här med reaktorerna och så vidare, och det börjar ju lukta lite grann som att Granholm rent av, det är ju sent tillkommen i det här alltså. Det är ju snudd på att man undrar om inte Granholmskarna har, så att säga, ett manus som inte är originalförfattat i alla fall av den djupa staten. Alltså det börjar nästan lukta lite ditåt alltså. Faktiskt. Jag vet inte. Men det skulle ju i så fall implicit innebära att Maud skulle ha någon idé om tillvaron som inte är riktigt som hon har gett uttryck för. Det kan väl möjligen vara så. Jag vet inte. Som sagt, Ericsson, de ordnade sin roll då i USA med hjälp av ISIS. Och Ericsson ordnade sin roll i Ryssland genom det som sker i Ukraina. I det här, och Ericssons roll i Kina kommer att ordnas av Kina genom vad som kommer att ske i Taiwan. Så. Mm. Och Indien verkar ju, så att säga, vara på upprullning också i den här delen.
Och det ordnar ju underlivsporslinet nu då lite tacksamt sådär. Ja, och han kanske möjligtvis inte kan ha samma telebolag i Indien och USA då när man börjar med sanktioner på det här viset. Det borde ju bli någon form av friktion däremellan. Ja, vem vet alltså. Mm. Det är lite speciellt alltså. Ericsson har stora problem, milt uttryckt nu då. Det får vi väl konstatera i alla fall. Och ja, det här med svensk kultur alltså, i ljuset av vad vi har gått igenom idag. Och då kan man ju tycka kanske då att de här människorna som faktiskt står och gapar om det där och ja, skulle faktiskt bli lite mer seriösa i sin framtoning. Det kan man ju tycka faktiskt. Men alltså, jag vet inte hur det kommer sig alltså. Hur kan det komma sig att man inte blir det? Det är ju faktiskt, ja, helt otroligt skulle jag säga. Är det. Och det sägs att Vladimir Putin har blivit flyttad från World Economic Forums hemsida här. Och det kan man ju tycka verkar vara lite symbolkomiskt. Men ja, jag vet inte. Det är någonstans också så. Att de här billiga grejerna, de är ju liksom, det, ja, World Economic Forum, vad är det för någonting då? Vad är de här agenderna som man tycker, alltså, ja. Man sätter ofta ut annons när man ska ge någon en smäll på käften. Man gör ju det liksom. Ja. Som sagt, och sudaneserna har kommit på att det är inga problem med att öppna ryska baser vid inloppet till Röda havet. Nej, det är ju det. Och vad ska vi säga? Sudan, det är ju som det är då med Lundin och folkrättsbrott och de här överklagandena som man håller på med just nu då. Och Wallenberg och Lundin och blodig svensken då ska vi kanske inte glömma heller. Och Putin är en galen diktator, sa svensken om, som mental träning inför vad som komma skall med Kina då alltså. Det börjar ju koka ihop sig nu, det får man ju säga alltså. Det är ju inte jättespretigt längre. Det rullar ganska snabbt dit, ja, lutar. Och en expert då, återigen en sån här jättestjärna i militära sammanhang, den säkerhetspolitiska experten Jan Hallenberg på SvD:s debattsida, säger då att trots alla hot så tröskeln för kärnvapen är hög alltså. Ja, hur kommer det sig egentligen det där? Det har ju varit ändå några krig förra århundradet. Mm. Och man kan ju säga så här, har använt kärnvapen. Och det sägs ju att det har gjort det i olika sammanhang, så små laddningar. Men vad är de här effekterna då i så fall av allt det här? Var är de redovisade någonstans? Vad är liksom den taktiska och strategiska poängen med kärnvapen? Är det inte dags att förstå innebörden av kärnvapen snart? Mm. Hur lång tid skulle det ta att sanera det där Tjernobyl-spektaklet där? Det var 100 000 år från början. Och sen kom det ner till, ja, vad var det? 2065 då. 80 bast eller sådär kanske. Jaha. Som fan alltså. Mm. Ja, ja. Det är ju så att säga lite speciellt alltså. Det får man nog säga. Vilket inte minskar möjligheten för vidare utveckling i den frågan när Kina tar tag och hanterar den djupa staten i Taiwan då. Det här med kärnvapen är som sagt någonting som behöver dras så långt att folk förstår den verkliga innebörden av dem då. Och visst var det Trump som fick en fotboll då av Putin och Biden som verkar ha blivit berövad sin fotboll av militären då. Var det inte så? Jo.
Det var så, ja. Mm. Hallenberg säger ju alltså, trots allt, alla hot, så är ja, tröskeln för kärnvapen är hög alltså. Vad skulle det möjligen kunna bero på? Det måste ju liksom vara ändå något sånt där som gör att det är någon fantastisk effekt med det här som är, annars skulle man ju inte ha dem, eller vad är liksom själva, vad, hur är det där egentligen? Har många funderat på det här egentligen? Är det sprängkraften i det som är så oerhört, eller är det att den radioaktiviteten blir så fasansfull och hemsk och så länge och sådär grejer? Ja, det verkar ju, det argumentet, det senare här, det verkar ju på något vis ha liksom passerat ut genom verklighetens dörrar här. Det verkar inte finnas kvar längre. Ja. Så varför är tröskeln hög då? Det är inte det där, eller är det så här att den här effekten då av det här, det är ju sprängverkan då på något vis, som EMP-effekt och sådana grejer då. Är den kanske inte så där som riktigt som, eller det kan ju vara att allt ifrån att det här i princip är en ren bluff till att det är så mycket mer farligt och fruktansvärt än människan någonsin kunde föreställa sig. Och vi vet ju inte, utan ändå vi vet det är ju att vi vet det vi vet ifrån medierna. Och det är samma medier som en gång skrev den 7 augusti 1945 i Expressen på löpet. Flyende judinna, Snuvadal och Hitler på jordens största kraft. Ingen misstanke om att det här skulle kunna vara lite. Och hon var ju dessutom den alltså som, hon umgicks med de här kärnklyvningarna dagligdags. Hon blev ju inte så gammal i och för sig, bara 90-någonting. Och skyddsutrustning behövdes inte på den tiden i någon stor utsträckning, konstigt nog. Ja, ja, det är ju som det är kanske. Ja, någonstans lite sorgligt att många fortfarande är så illa ute som de är i sin medvetna medvetande. Det är ju lite sorgligt att konstatera faktiskt. Det får man väl säga. Ja, och Taiwan kommer näst. Det är bara så, precis som vi har sagt. Det kan inte hända så mycket annat. Det måste gå i en viss spelordning. Och ja, det ser i alla fall inte ut som det ska kunna komma någonting annat just nu. Och vi har väl egentligen en fantastisk helg att se fram emot, får man säga. Svenskarna springer efter kontanter till exempel och börjat. Men det kommer ju andra sidan från DI i det här. Och, men då är det ju, man driver lämmelflock bara. Så. Och det innebär ju någonstans att någon har sagt åt. Nu gör vi så här istället. Ja. Så är det ju. I det här. Det handlar om optiken. Det handlar om att skapa bilder i det här. Och det är ju lite anmärkningsvärt, får man väl säga, att det går att uttrycka i princip i klartexter. Och precis som, ja, Peking kommer invadera Taiwan, ja, snarare tidigare än senare, förutser Donald Trump då. Och det är ju liksom ingen vågad gissning i det fallet. Det är ju bara som det är. Och när, ja, svenska politiker och tidningar låter som de gör i de här sammanhangen, då är det ju jättespeciellt. Och som sagt, när man börjar tala om att man kommer nominera Donald Trump som talman, i ljuset av vad som exponeras i de här valfusksammanhangen, ja, då kan vi ju säga så här, det är ju hyfsat snitslad bana nu. Och nu handlar det ju bara om att få med oss de andra på det här. Och det klarar vi. För ni gör det här helt fantastiskt. Helt otroligt bra. Och vi drar på föreläsningsturné och vi ska ha en avslutning i Stockholm. Och de här arrangemangslisterna, de håller Conny i lite grann då. Så då kan ni väl titta på hans sida och kontakta honom i de här sammanhangen. Och det kommer bli en rad tjusiga arrangemang faktiskt, helt säkert. Och med en final i Stockholm då. Och
Och som sagt, ni ska ha det största av tack för att ni gör just det ni gör och att vi får göra det här tillsammans med er. Och med det så vill jag önska er en trevlig helg, och händer inget katastrofalt oförutsett eller katastrofalt jätteroligt sådär, då återkommer vi och syns på måndag. Så önskar jag en trevlig helg med det. Hej!